Genom tiderna har revolutionerna avlöst varandra. Några har förändrat sättet vi färdas på. Andra har förflyttat gränser. Ibland har det ändrat våra rörelsemönster. Och förändrat vårt sätt att tänka och kommunicera. Och det som var otänkbart igår har idag blivit självklart. Nu ger vi Sveriges längsta nybilsgarantier på våra bilar. Join the revolution på kia.se.